ibland när jag kommer hem och tittar på bilder eller man ser liksom från någon match när jag blir riktigt förbannad som jag kan bli, så det är inte alltid jag är stolt och glad över det liksom. Men det är ändå ett tecken för mig själv på att jag brinner fortfarande. Jag har hållit på med det i min 18:e allsvenska säsong. Snart är jag väl uppe i 500 allsvenska matcher. Liksom 30:e året som fotbollstränare. Jag börjar fan bli gammal. Men fortfarande brinner jag. Det brinner i huvudet på mig. Och därför den dagen jag inte skulle liksom vara engagerad på det sättet. Sen är det ju inte alltid bra grejer att engagera mig. Det kan jag hålla med om. Men när det är match, liksom, det är häftigt. Fan, man måste vara på tå. Också ett sätt att visa både för publik och spelare alla andra att jag bryr mig. Jag är på när det är match. Fan vad dåligt namn. Både Nanne Bergstrand och den där grinden på parken har kommit i vägen för Janne Andersson genom åren. Nu är det bara jättarna, IFK Göteborg och AIK, som kan komma i vägen för Anderssons första SM-guld som huvudtränare. Norrköping leder, och att det skulle vara lättare att jaga än att leda köper han inte. Någon försöker prata om att vi har fått någon press på oss helt plötsligt. Har ni det då? Ja, att nu är vi jagade. Så här. Jag kan bara konstatera att det måste vara bättre att ha fler poäng. Det är så jag ser det. För mig finns det inget läskigt i det. Det tror jag inte finns någon annan här heller faktiskt. Utan så här långt i den här processen vi är inne i tillsammans, laget och ledaren runt omkring, så bara en skön stämning, en skön atmosfär och ett starkt självförtroende. Att Norrköping plötsligt skulle kollapsa med ett par omgångar kvar ser han som osannolikt. Eftersom de redan har kollapsat i år och lärt sig något av det. Åkte på någon smäll, framförallt Helsingborgsmatchen omgång 4 där vi var direkt dåliga. Men mycket handlade om att vi då fegade ur, att vi inte vågade. Och det var väl det jag liksom slog på hårdast då gentemot spelarna. Att är ni bra så måste ni våga visa det. Vi inte springa och fega. I efterhand kan det ha varit en bra match för oss. För jag kan liksom referera till den matchen och säga att så ska vi inte göra. Det kan vara bra ibland att ha gjort något jäkligt dåligt att ha som referenspunkt. Och jag ser inga tecken på att vi har fegat efter det. Hur nöjd är du över att AIK möter IFK Göteborg i näst sista omgången? Det beror ju på helt och hållet vad vi själva presterar, vad vi själva gör. Det är klart att de kan ju inte ta fullt bägge lagen eftersom de möts. Och det är ju bra. Mm. Sen är det ju värt väldigt lite om inte vi själva gör vad vi ska.